Hallå då! Nu är det nyårsafton. Jag kan inte låta bli. Jag måste fixa läckan här. Så det ska jag göra. Och så ska jag ha igång motorn igen. Och så ska ni få höra ljudet denna gången. Jag lovar. Så häng med. Ja, vi börjar med att byta filtret. Som ni ser så har jag haft loss allt det här och haft ihop det igen och rengjort det så att det inte är helt nedgrisat. Sen smart in grejerna med lite kopparpasta och sånt. Så det här är ju lättsövat nu. För vi hoppas att filtret från skruvat.se det passar. Det vet man ju aldrig riktigt när man beställer grejer att det är 100. Jag ska ha en, ja det var ju dumt att lossa den där. Jag ska faktiskt lossa den i banjokopplingen på andra sidan först. Då gör vi det. Det är då en 18 mm nyckel till banjokopplingarna. Vi ser om jag lyckas få loss det här. Nej. Är det 19 på den sidan? Ska jag med mig? Jo, så var det. Det är 19 på den sidan. Det var 18 på den sidan. Får jag hämta andra verktyg? Så där ja. Nu har jag satt dit en 19 mm nyckel här. Och en passande skiftnyckel här. Ska vi se om det lossar. Jo då. Jag har ju haft detta loss innan så jag har inte vrålspänt det. Och här på denna sidan så blev det tätt ju. Faktiskt. Det enda som läckte var där bak. Men när det inte läcker där längre så börjar det kanske läcka där. Det vet man aldrig. Nu tar vi loss filtret. Och det här har jag inte brytt mig om att kladda in med en massa underredsspray. Det är ju helt meningslöst. Det är rätt bra skyddat original det här. Det som är rostigast det är ju denna klammern och själva filtret. Men ska vi byta nu? Jag har inte klammern men filtret. Då ska vi se om det nya filtret passar. Det är alltid lika spännande. Här har vi ett gammalt bockfilter. Och jag kan säga att det var ju tomt på bensin i pumpen. Så den gick ju bränslestopp igår. Det var därför den stannade. Nu ska vi jämföra de här. Boschen. Sen är det någonting, jag vet inte vad det är för märke. Drive Plus eller vad det står. Ett riktigt B-märke. Men jag tänker där att jag sätter inte dit ett Volvo originalfilter nu. Det kan jag göra sen. Så, det ser ju rätt ut. Sätter vi det på rätt håll med. Så, och sen följer det med packningen här hemma. Två små jobbobrickor. Så det är bara på filtersidan som man får nya. Men det var på den sidan det läckte med så att. Ska jag bli tätt nu? Tror jag. Man vet aldrig hur det går. Då tar vi bort den gamla packningen här. Sitter jag här på ett varnen. Och det var den. Stor. Och den höll ju tätt. Sätter vi dit en ny. Jag har ju gjort rent allt det här innan. Så att. Ska väl funka nu. Var det ju den änden. Ser ni någonting? Hör ni någonting? Ja, då hoppas jag att ni gör den en gång.
Då spänner vi dit den. Och man behöver inte vrålspänna det. Det är bara om det läcker man kan göra det. Ja, det är ju fel nyckel. 19 skulle det vara. Hörs det att det är nyårsafton? Det smällt hela veckan. Här kan man ju hålla emot på andra sidan nu. När det är ett nytt fräscht filter. Spänner vi den här. Behöver inte spänna det jättehårt. Det blir rätt bra tryck ändå. Ta ett litet tag till faktiskt. Och så tar jag här över. Man får ju mer kraft i denna sidan här. Ja, nu läker det nu så läker det någon annanstans än där i alla fall. Så, nu tar vi denna sidan med. Men det är bara ett problem med det. Det är ju på bilen. Så vi fäster dit. Det har börjat regna här men nu så jag får ju ligga ute i regnet. Ni ska bara få se lite snabbt hur det ser ut under bilen. Jag kan inte filma vad jag gör där under. Jag är lite rädd om min gamla telefon. Det är den jag filmar med. Telefonen. En gammal Nokia 7 Plus. Ja, är detta filtret större? Det känns större. Jag klämmer ju redan ihop här. Ja, får väl ta det då. Det går inte spänna jättehårt det här. Och det här trillar ju aldrig loss för det är ju uppåt. Och så sitter det i slangarna så det behöver ju inte sitta som... Man behöver ju inte spänna som en Hercules. Då tar vi 18-nyckeln. 18 har vi på den sidan i bilen. Och sen är det den lilla kopparbrickan vi ska sätta. Nu ska det bli tätt, säger jag bara. Då går vi ner till bilen. Så där är jag. Så här ser det ut under bilen. Lite svårt att se där. Vi ser om jag kan vinkla fram det här. Där inne har vi banjokopplingen som läckte. Mot filtersidan då. Nu tror jag det kommer att bli bra här. Så jag har skarvat på här lite. Det här är ju arbetet som jag gjort innan. Saknas kardanaxel fortfarande. Jag har inte den som har rätt längd. Kardanaxel har jag men inte den. Jag vet inte vilken längd det ska vara heller. Sen har jag ju ny växellåda. Koppling alltihop. Så det är grejer som ska dit här sen när motorn den är säkerställd att den funkar. Så jag ska bara koppla dit detta här nu. Sen blir det till att koppla in batteriet och se om den... Ja, jag får ju tanka med. Vilket tjabb. Sluta tjabba nu, Jonas. Ja. Jag märker jag i regnet idag. Ja, det regnar inte jättemycket. Men... Jag kan se redan nu att det lyckades inte bli tätt för filtret. Det är fortfarande och nu läcker det vid båda sidorna. Men ärligt talat, just nu så skiter jag i vilket för att nu ska jag ha den fan igång. Jag bara lägger under plåten här så är jag nöjd för idag. Ja, det får bli mer banjo-kopplingsäventyr på det nya året. Sista chansen på detta året. Sista... försöket nu, detta året. Och se så att han går. Men denna gång ska ni få höra det i alla fall. Eller? Funkar det?
Hallå? Funkar ljudet? Ja. Ja. Då testar vi igen. Alltså den har inte gått många minuter, den går redan så här bra. Gott nytt år på er allihopa. Visst är det underbart? Vi ska se hur mycket det läcker under till. Ta en kik här igen. Det är lite avgaser. Ja, det läcker inte jättefarligt. Inte alls som igår. Wow, lite rökeffekt. Det har vi med. Gott nytt år på er allihopa. Fy fan vad nöjd jag är! Underbart! Jag har ingen kylning på han, så jag ska inte köra för länge. Han tål att gasas med också. Underbart. Helt otroligt. Jag gjorde ett försök till här och spänna åt banjo-kopplingen här inne. Men det lyckas fortfarande hänga någon droppe där på. Så det är den yttre packningen. Trots att Hercules nu har varit framme och spänt åt det. Jag drog det mycket hårdare. Så det är tätt mot filtret mellan banjokopplingen. Men den yttre delen vill läcka på den sidan. På denna sidan har det lyckats bli tätt. Så det är bara en ny sån packning där. Eventuellt en ny banjoskruv om det skulle vara där problemet ligger. Jag har putsat mycket rent här, men de är ju lite speciella de här. Men jag tycker att vi som avslutning på den här videon, utan någon extra mikrofon, utan bara kameraljudet direkt. Jag får lyssna till tonen av 240. Och ni får inte glömma det. Jag har ingen katalysator eller lambda som monterar. Så att den går så rent som den gör ändå är ju helt otroligt. Då kör vi.